Johan, jag vet att du hade tittat lite närmare på den här Volvo PV som är förkrigsbil. Ja, Volvo PV 55 från 1939. Underbar färg på den, va? Ja, det där är en... Det är en lyxversion, vad jag förstått, av PV 51. Alltså lite mer utrustad. Och just det här exemplaret är ju i princip helt orört. Den har gått runt 7000 mil. Och den stod avställd i många år, men sattes fart på runt 1990 igen. Och så har den stått hos en Volvo-handlare i skylten i många år. Så att, men det fantastiska med den är att det är en ovanlig bil från början. Det är bara byggt 286 exemplar av den. Oj. Det är ju inte mycket. Nej. Den här PV 51 som ser ungefär likadan ut, men som inte är lika exklusiv, byggde betydligt fler exemplar. Mm. Mm. Och det är en rak sidventil 6 i den. Det är en klassisk bra förkrigs-Volvo. En så kallad stor-Volvo då. Det är ju Volvo-museum skick på den. Mm. Det som är så härligt är skicket lite på bilen. Att allting är helt original, eller? Ja, i princip. Alltså, i grunden är allting original. Mm. Men det är ju det som är roligt. En nyrenoverad bil kan ju vem som helst nästan med pengar fixa. Men en sån här bil går ju inte att hitta. Mm. Det är bara en slump att man hittar en sån här bil. Där vi hade en 51, PV 51 för en, några månader sedan. Mm. And många sa, jag ska aldrig göra någonting, jag ska behålla den i Nekvik. Och det är så en pansarplåt på den. Ja. Dunk, dunk, dunk. Ja, det är riktigt underbar. Det är så skönt med det här insmälta reservhjulet där bak. Mm. Det är lite blandning mellan efterkrigsbilar och förkrigsbilar. Ja, ja, verkligen. Ja, härligt.